Ja, man känner sig delvis liksom ha varit hemma när de rapporterar hur de hade den här kryssningen och särskilt hur bra blev de mottagna i Helsingfors. För det andra, man har ju den uppfattningen att här har ryssarna en gång fått så att säga på käften. Det har de aldrig tänkt att vi ska våga göra sånt. Och tänk att det kom mer än 300 ungdomar. De betalar själv resan allt. Från Amerika, från Kanada, från Australien, inte att tala här, från Skandinavien. Och så gör de den här kryssningen. Och de är ju efter den här resan propagandister för vår frihet för evig. Han heter Bruno Kalnins, idag 86 år, son till talmannen i det fria Lettlands riksdag, Pavlus Kalnins, som dog i nazistisk fångenskap 1944. Bruno Kalnins är den enda kvarlevande av de 38 politiker som i november 1918 proklamerade den självständiga republiken Lettland. I hemlandet satt han i alla fritt valda riksdagar. Han har levt i exil i Sverige i drygt 40 år. Han blev filosofie doktor i Stockholm 1956 på ett verk om Sovjetpropaganda. Skeppsbron i Stockholm den 26 juli 1985. Mer än 300 balter från Estland, Lettland och Litauen ska starta en kryssning på Östersjön för att demonstrera mot det sovjetiska förtrycket i sina hemländer. De ska demonstrera för fred och en kärnvapenfri zon i Östersjöområdet och Baltikum. De ska demonstrera för det ofrånkomliga sambandet mellan fred samt mänskliga och nationella rättigheter. De ska demonstrera att Östersjön är ett internationellt vatten, öppet för alla och inte ett sovjetiskt innanhav. För första gången ordnas en aktion gemensamt av exilbalter från alla de 3 staterna. Majoriteten är ungdomar som aldrig sett sina hemländer. Men där finns också veteraner från den panikartade flykten för mer än 40 år sedan. För drygt 40 år sedan drog den stora baltiska flyktingströmmen västerut. Sammanlagt flydde 270 000 människor från Estland, Lettland och Litauen. Det var krigshösten 1944. Bara från Estland flydde 32 000 människor till Sverige. I skydd av höstmörkret, över Östersjön, i skutor, små öppna fiskebåtar och pråmar, på flykt undan ofriheten. Höststormarna tog många liv
men de flesta kom fram till friheten i ett nytt och främmande land. Utanför Gotland högtidlighölls minnet av döda och försvunna landsmän. Från en fiskeby utanför Tallinn flydde Arvo Horm i en liten segelbåt via Finland till Sverige 1943 och började genast organisera de första hjälpkommittéerna för att kunna ta emot den stora väntade flyktingströmmen. Och då kom ju båtarna hela tiden. Det var ju väldigt överraskande. Just det, hur många var sammanpressat en liten motorbåt. Kom en motorbåt natten eller imorgon, då tänkte man en 20 meters båt, där måste ju finnas 15-20. Och det var oändligt som då började komma ut. Det var oändlig mängd, i var 60, 70, 100 människor. Och det kom och kom. Då hade man en fin landsfiskal i Slite som tog hand från den, och de första dagarna efter så hämtat något sig, då flyttades till Visby och över fastlandet. Då visste inte vi mer, och då vi tog bara nya båtarna emot. Ofta var det det att de samma båtarna efter nästa dag redan måste återvända att hämta andra släktingar, fick lite bensin, och svenska myndigheten hjälpte oerhört. Man kom ju från helt panik. Tyskarna hade ockuperat estniska stränderna och tagit båtarna också. Det var ju vissa dåliga båtar, efterblivna båtarna som inte användas. Och då visste man sökte ju sina andra släktingar till samma by. Då kom vi aldrig fram. Senare hörde vi ju jättestora katastroferna med större tyska krigsbåtarna där nära Kurland, så där 3-4 tusen tonnare. Det gick ju tusentals. Med kryssningen ville balterna göra en sovande världsopinion medveten om hur det stod till i deras hemländer. Före kryssningen hölls en tribunal i Köpenhamn. Man hörde ingående vittnesmål, och i ett manifest krävde man frihet och självständighet för Estland, Lettland och Litauen. 1940 ockuperades de tre av Sovjet, sen av Nazityskland och sen av Sovjet igen. I den så kallade Molotov-Ribbentrop-pakten 1939 delade Hitler och Stalin på Centraleuropa. Hitler gav generöst hela Baltikum till Stalin. Det är det enda av Nazitysklands många avtal som segrarmakterna i världskriget inte har upphävt. Per Ahlmark var en av domarna vid Köpenhamnstribunalen. Han kom direkt därifrån och höll ett bejublat tal ombord. History is usually the history of the victors. Those who perish, nations which are crushed and dispersed and terrorized, very seldom get the opportunity to tell their stories and the truth. The Baltic Tribunal gave voice to those who are conquered and oppressed. Our verdict speaks not only for us in the panel, but I hope for those who do not have the right to speak up, and for democracy as such. Our task now is clear. Do never forget. Do never let the world shun the memory of the plight of Estonia, Latvia and Lithuania and what is happening there at this very moment. One thing is obvious. To use the words of Elie Wiesel, the writer and the survivor of Auschwitz, silence never helps the victim, but always the murderer. Thus, silence
about the Baltic states will never help the Baltic nations, but always the Soviet Union. What we have seen for decades now, and it was proved during the tribunal, is a long and ruthless process of destruction of three formerly independent nations. Shocking, moving, knowledgeable, and sometimes brilliant testimonies in Copenhagen. They taught us what is going on right now. And some of the witnesses are here with us on this cruise. This process of destruction is done in a very logical and determined way. They try to annihilate the language, the culture, the teaching of history, and the national consciousness of three countries. They have spread out in the vast Soviet empire on Gulag thousands and thousands of Balts whom they suspect carry the knowledge and the love for their countries. They have moved hundreds of thousands of Russians into these lands, not because they or their host countries want them to be there, but because their presence and increasing numbers might eventually annihilate the nations they gradually replaced. Sovjet har förändrats sedan Stalins tid. Andres Kyng, svenskgäst och oförtröttlig informatör om de baltiska staterna, var en av de ledande arrangörerna. Han talade om ett genombrott i opinionen, om den rostande järnridån och vad det betyder för baltisk frigörelse. Det är ju en stor skillnad. Om du jämför Stalins Sovjet, då var det ju ändå så att dels var det ju en tiondel av befolkningen som strök med under Stalins tid. De kördes i boskapsvagnar till Sibirien, försvann. Gerillakampen efter kriget, som var den långvarigaste och blodigaste i Europa överhuvudtaget efter andra världskriget. Alla de gerillakämpar som bara torterades och mördades, vi fick inte ens reda på deras namn. De förvisas till fotnötter i exilutgåvor. Men nu så kan ju KGB inte arrestera någon ledande estnisk eller lettisk eller litauisk motståndsman eller motståndskvinna utan att vi får reda på det, och så kan Amnesty och andra organisationer då informera om sådana här kränkningar av mänskliga rättigheter. När vi närmade oss Litauens kust högtidlighöll litauerna minnet av sina döda och saknade landsmän. Strax före kom ett meddelande om kursändring och en sovjetisk radiovarning om sjöarbete med en kabel utanför Litauens kust. 2 hours ago, we were informed that a radio warning was received regarding the laying of nautical cables near the northern border of Lithuania, making it a dangerous area. The management of the ship has chosen to heed this warning, and we have taken a turn northward. We see this warning as yet another attempt to interfere with our peaceful cruise. For the Lithuanians on board, this is an extremely disappointing moment. For some of them, this would have been their closest proximity to the soil of their homeland. We will now continue with the Lithuanian national anthem. Dirba
Vemod, sorg och protest växlade med intensiva politiska diskussioner. Temat var att fred och frihet är oupplösligt förbundna. Utan fred, ingen frihet. Utan frihet, ingen fred. Vladimir Bukovski, stridbar ryss som tillbringat åratal i fängelse och arbetsläger för sina åsikters skull, var med på kryssningen. Det var 1976 han släpptes till väst i utbyte mot den fängslade chilenske kommunistledaren Corvalán. Om fred och frihet sa Bukovski: It should be clear that the country which wages a war against the government which wages a war against its own nation is dangerous and is aggressive inherently. The government which does not allow its people to discuss things freely or to influence the policy of the nation is double dangerous. It makes its own people into the tools of aggression, like many of our compatriots, let them be in Baltic states or in Russia or in Caucasus, are sent now as soldiers to Afghanistan or elsewhere in the world. Fredstemat dominerade också vid det framtidsseminarium man höll i Stockholm efter kryssningen. Balterna har lidit nog av kriget och nu riskerar de att få kämpa mot varandra i ett kommande krig. Balts don't want war. Balts currently serve in the armed forces of both sides. If war breaks out, it means they will be shooting at each other. But we haven't come here to hear each other prove the obvious, that war is bad and peace is good. And if we were not under occupation, we wouldn't be operating the firing mechanisms of rockets aimed at Sweden or serving in the Soviet submarine fleet. Even as the Helsinki Accords were solemnly signed by the Soviet Union 10 years ago this summer, Baltic naval personnel were helping to conduct submarine missions in Swedish territorial waters. Som ett moln hängde över alla diskussionerna frågan om det verkligen är möjligt att frigöra de baltiska staterna utan ett stort krig i Europa och världen. Detta med tanke på Sovjets verkliga eller påstådda säkerhetsintresse. Oh, certainly. Nobody needs military conflict for that. The military conflict side, and particularly the nuclear war, is used by the Soviet Union as a kind of blackmail, a threat, which forces a lot of people to subdue their criticism of the Soviet record on human rights or even their aggressiveness in other regions of the world. It's used like the possibility for the people to feel free to betray their principles. We should stop thinking about the Baltic states incorporated into the Soviet Union 45 years ago as lost and forgotten forever. Once you decided that everything is impossible, then it is everything impossible, you know. You have to change it. As long as you believe that the change is possible, then it becomes more possible. The Soviet Union always is at pains to show that they are totally insensitive to external pressure. In fact, they are very sensitive to it. As one of my friends said, the public opinion is very important for the Soviets, whatever they say. That's exactly why they don't allow the public opinion to appear in the Soviet Union. Utanför sitt hemlands kust mindes letterna sina döda, fängslade och saknade landsmän och riktar en uppmaning till alla i den fria världen att aldrig ge upp kampen för ett fritt Lettland. We must send a message to our enemies, which is predominantly the Soviet Union. We must send a message to the Soviet Union
that we will never rest, that we will never be in peace until freedom and liberty comes to Latvia. And this, while we are here on the shores of Kurzeme, we must shout as loud as we can from our lungs, freedom for Latvia, freedom for Latvia, freedom for Latvia. Latvia būs brīva, Latvia būs brīva vienreiz, mums visiem viņa jādara brīva. Thank you. Joris Kronbergs är född i Stockholm 1946 av lettiska föräldrar som 1945 kom till Sverige som flyktingar. Han har gett ut 3 diktsamlingar på lettiska och tolkat en rad lettiska poeter till svenska. Här ett avsnitt ur hans långa diktverk Travel Document ur den svenska debutboken Det närvarande. All day by the sea, thoughts of all those drowned in these words, of all the longing that has been poured out here, but gone again, just as wet. Mare Balticum, the Baltic Sea, sea of peace, hand grenades washed up on your shores, not jellyfish. You sealed chamber of dirt, the keys locked up within you, and you yourself locked in the memories of all the rulers who felt the urge to see their faces mirrored in your waters. När kvällen kom andra dagen kom det som alla väntat på. Uppvaktningen från den sovjetiska flottan. Den kom just när deltagarna för första och enda gången under kryssningen kunde skymta den baltiska kusten och en blinkande fyr på det estniska Dage. Kryssningen fick från arrangörernas synpunkt en önskestart. Den sovjetiska nyhetsbyrån TASS kallade deltagarna för CIA-agenter och huliganer. Genast blev kryssningen första sidestopp. Och man spekulerade över vad Sovjet kunde tänkas ta sig till där ute på Östersjön. Här kom alltså svaret. Först kom ett sovjetiskt marinfartyg som skapade spänning genom en rad underliga manövrer. Det fick sällskap av en patrullbåt och av en trålare som envist och länge manövrerade i närheten av kryssningsfartyget. Det var en markering, på låg nivå visserligen, men mycket tydlig, att Sovjet höll ögonen på balternas kryssning. Samma natt
utanför Estlands kust. Fyren på Dagö blinkade. Och i nattmörkret gick mångas tankar till döda och saknade landsmän från Estland. Lead us from death to life, from falsehood to truth. Lead us from despair to hope, from fear to trust. Lead us from hate to love, from war to peace. Let peace fill our hearts, our world, our universe. Peace. I'm thinking of Lagle Parek, who was born in April 1941. In Estonia, Lagle joined the democratic underground resistance movement when it surfaced from the underground in the 1970s. She was one of the 38 Baltic Democrats who signed the appeal for a nuclear-free zone in all of the Nordic countries, including the sea that we are now sailing on and the Baltic mainland behind us. Since then, all Estonian signers of this petition, and one Latvian and one Lithuanian, have been arrested by the Soviet security police. Lagle was one of them. Therefore, on the Baltic mainland that we have been able to see tonight with our own eyes, a number of Democrats have petitioned us who happen to live in freedom and liberty to ask the Soviet leaders to set Lagle Parek free. For us, who still happen to be able to speak freely on behalf of those who are silenced in our native lands, there is every reason to support this plea. We do have a responsibility for those in the East who fight for our values in the West. Therefore, I think I dare to speak on behalf of everybody on board when finally I turn to the Soviet government, who live in a perpetual darkness, not in this temporary darkness. Release Lagle Parek and all the other Baltic freedom and peace fighters who now are kept in Soviet prisons, camps and mental hospitals. Respect the human rights and the right to national self-determination, also the Estonian, Latvian and Lithuanian nations.
Inget vemod, ingen sorg kunde förta den glada stämningen ombord. Högtidliga ceremonier och politiska diskussioner varvades med sång, dans och musik. För de moderna inslagen svarade esterna Leila Miller och Valdo Randpere. Det är de två artister som flydde till Sverige i augusti 84. Ombord underhöll de sina baltiska kamrater bara några mil från Tallinn, Estlands huvudstad. I Tallinn finns deras lilla dotter kvar. Sovjet vägrar att släppa henne fri. Morgonen efter den sovjetiska uppvaktningen till sjöss gick kursen till Helsingfors för den enda landstigningen under kryssningen. Det var ett känsligt ögonblick, 2 dagar innan man firade 10-årsdagen av Helsingforsavtalet om fred och säkerhet i Europa. Ett känsligt ögonblick inte minst för Finland med dess speciella förhållande till supermakten Sovjet. Från hamnen längs boulevarden gick ett demonstrationståg med de fria baltiska staternas flaggor i täten. För första gången sedan andra världskrigets slut fick det självständiga Estlands, Lettlands och Litauens flaggor användas offentligt i Finland. En finländsk gest som uppskattades av balterna. Målet för tåget var Gamla kyrkan och det finsk-estniska monumentet, rest av det fria Estlands regering till minnet av de finländare som stupade i esternas frihetskrig 1918-19. Helsingforsavtalet med dess krav på respekt för mänskliga och nationella rättigheter var naturligtvis kärnpunkten i talen vid demonstrationen. Osoitetaan myötätuntomme suomalaista heinokansan kohta. Luonnollisesti haluamme myös samalle muistuttaa maailma siitä, miten Helsingin sopimus on toteutunut. Tai pikemminkin jäänyt toteutumatta aivan Suomenlahten toisella puolella ja Neuvostoliiton toisessa osassa. Sallige minun
lopettaa tämä lyhyt puhe ilmaisemalla kiitollisuuttamme Suomen kansakunnalle. Sen aina osoittamatta myötätunnosta, tuesta ja solidaarisuudesta meitä kohtaan. Olemme myös kiitollisia Suomen viranomaisille siitä, että olemme saaneet käyttää vapaiden ihmisten länsimaista oikeutta esteitä esittää mielipitämme. Kiitos sellaista. They have to speak on behalf of those who have no right to say a word in their own countries. We, gathering here, ask them either to force the Soviet authorities to respect their obligations or to abrogate the treaty which became an empty word. We want to say that peace and stability in Europe is impossible till the free nations of Latvia, Estonia and Lithuania are oppressed. We came to remind that these countries have been occupied by the Soviet authorities under a shameful deal with Hitler. 40 years from the war, that shameful deal must be repealed, and our nations must have a free expression. We will now finish this meeting by first laying down the wreath from the Estonian, Latvian and Lithuanian representatives here at this monument. And after that, we'll finish by singing the Finnish national anthem that also happens to be the national anthem of independent Estonia. Efter den officiella demonstrationen blev stämningen en aning laddad. Ett 100-tal av balterna begav sig till Sovjets ambassad för att protestera mot ockupationen av Baltikum. Ett stort uppbåd av civila och uniformerade poliser fanns på plats. Hela stadsdelen spärrades av. Trafiken dirigerades om och ingen fick ens komma i närheten av ambassadbyggnaden. You can't go for a walk here? I can't go down there because I can't go for a peaceful walk because they'll put me in a car and take us to the prison. Is it against the law here to walk on the sidewalk? You understand? Yep. Yes. It's against the law to walk on the sidewalk? It's a shame that we can't. No change. Okay, thank you very much. We
äitiä. Poliisit ei halua pistää sitä. Demonstrationen gällde inte bara brotten mot Helsingforsavtalet. Man protesterade också mot Sovjets militär- och robotbaser i Baltikum och mot förryskningen av de baltiska staterna. Hundratusentals ryssar flyttas till Estland, Lettland och Litauen. I Lettlands huvudstad Riga och andra stora städer är ryssarna redan i majoritet. Balterna är oroliga för att deras kultur, språk och historia ska utplånas. En av dem som demonstrerade för balternas sak här i Helsingfors redan 75, när Helsingforsavtalet undertecknades, var Imants Fraimanis. Han flydde i krigets slutskede från Lettland och till Sverige kom han 1948. Han är ordförande i Lettiska centralrådet i Sverige. Om Sovjets politik mot de baltiska staterna säger han: Jag tycker att de behandlar som kolonier. Alla betydande poster i alla tre länderna besitts av ryssar. Dominerande språk är ryska. För att söka jobb avgörande om man kan ryska. Allt koncentreras på den att det är först och främst Ryssland, men i andra hand att det är baltiska länder. På vad sätt kan ni göra någonting åt det här, tror du? Vi kan göra på det här viset att vi uppmanar helt enkelt våra ungdomar gift dig med den lettiska. Ta det bästa utbildning som du kan få, stanna i ditt land, åker inte till bästa erbjudande till stora Sovjetunionen. Är stolt på din historia, bevara dina historiska och kulturella traditioner. Vi uppmanar inte dem att de ska kasta bomber, vi uppmanar inte dem att de ska göra något aktivt motstånd, därför vi är för lite, men vi ber dem att hålla ihop, ber att de ska vara stolta, de är lettländare, ber dem att de ska sköta sig. I hela Ryssland finns en väldig alkoholproblem. Ryska folket super sig ner, som de själv säger. Vi uppmanar våra landsmän att de ska vara måttliga där. Det är den moraliska, den kulturella, den nationella styrkan som tycker att har låtit oss överleva tidigare och även nu idag. Kryssningen avslutades med ett mäktigt demonstrationståg i Stockholm. På Sergels torg talade flera svenska politiker och tillsammans med sina baltiska värdar krävde de frihet för alla de balter som fängslats och sänds till arbetsläger och mentalsjukhus för sina åsikters skull. Frihet för alla de som förföljs för att de utövar sin religion. Frihet för alla de som kräver att Sovjet ska följa Helsingforsavtalet och som kräver en kärnvapenfri zon i Östersjöområdet. Frihet för alla de som vill någonting så enkelt som att Sovjet ska följa sina egna lagar. Listan på politiska fångar är mycket lång.
Sovjetiska myndigheter kritiserar häftigt de baltiska exilorganisationer som är verksamma i Sverige för att de ger upplysningar om den sovjetiska politiken och förhållandena i Baltikum. Till de angripna hör Ants Kippar och den organisation han driver i Stockholm, Hjälpcentralen för politiska fångar i Estland. Vi måste förmedla den information som kommer framför allt från våra underjordiska motståndsrörelser, säger Ants Kippar. Dessa små underjordiska grupper samlar material beträffande just kränkningar av de mänskliga rättigheterna, följer upp alla arresteringar av oliktänkande, följer upp också rättegångar mot dessa oliktänkande och också mot troende som ju också kastas i fängelse. Det är en sida av deras verksamhet. Den andra sidan av deras verksamhet är just att informera yngre generationer vad som verkligen sker och vilka förhållandena var under självständighetstiden. Alla böcker, allt material om självständighetstiden har förstörts av ockupationsmakten. Är det inte märkligt att Sovjet förföljer och kanske arresterar människor som kräver kärnvapenfri zon, som stöder Helsingforsavtalet? Sovjet har ju själv hävdat detta och skrivit under Helsingforsavtalet. Du har alldeles rätt. Det är mycket märkvärdigt att Sovjetunionen begär en kärnvapenfri zon här i Norden. Till och med de har medgett att mycket väl kan det tänkas att även Östersjön och vissa områden i Baltikum kan ingå i den här zonen. Men när ester, letter och litauer börjar ta upp den här frågan och i så fall ber att baltiska länderna ingår denna zon, så anses allt detta tänkande sovjetfientligt och statsfientligt. I am sure that our ultimate goal is not that far as some people think. If we maintain the level of energy and the level of commitment and determination we showed during this cruise, we will see the liberation of our land before the turn of this century.